Nej, men du vet så här, man bara, för den här underbara, jag tycker jag älskar Zlatan som fan, men alltså den här reklamen som han gjort med Volvo nu, det är inte en sån här, det är inte en idolröst, det är inte en dålvinnarröst han har i alla fall. Det har ni inte den här. Du gamla. Du fria. Du fjällade då. Jag vill dö i Rosengård. Nej, men jag försökte, jag ska säga, det är inte det första blatten som jag försökte komma in på i Volvo faktiskt. Jag försökte själv faktiskt fixa ett möte med dem, men så jag hade faktiskt möte med marknadschefen på faktiskt Volvo, och han sa så här, det var en jättebra idé, sa, men vi tror att du kan, om du har till exempel då våran bil, så tror jag att han skulle sälja den då svart i Senegal liksom. Vilket är helt sjukt, för det var fan, bensinen kostar ju asmycket, skulle jag aldrig orka liksom.